Systemet larmar automatiskt om det är något som är radioaktivt. Händer det ofta? Vadå? Nej, det är radioaktivt. Nej. Men vad gör vi om det blir utslag? Då går vi till våran handlingsplan. Den ska du kunna utan till. Självklart. Vad gör vi nu? Är det radioaktivt? Nej, lugn nu. Det är ingen fara. Ta det precis som det står i handlingsplanen. Först så kontrollerar vi så att det inte rör sig om någon falsklarm. Sen kontrollerar vi på fraktsedeln så att lasten inte innehåller några naturligt radioaktiva ämnen. Hej Thomas! Radiaken tjuter. Vi måste testa igen. Kan du åka ut och sen åka in igen? Ämnen som strålar naturligt? Vad skulle det vara? Ja, blåbetong till exempel. Det här är inte bra. Vad gör vi nu? Vad står det i handlingsplanen? Det måste du lära dig. Yes. Där. Fordonet bör köras till en plats som utsätts för manuell genomsökning. Mät först med handinstrument på förarplatsen, därefter på flera ställen på fordonets utsida. Anteckna mätvärdena. Har vi en sån plats? Det är klart. Är det radioaktivt? 0,2 mikrosiever per timme. Den ligger på bakgrundsnivå, så det är inte den. Okej. Här är något. Vad är det för något? Jag vet inte. Vi mäter klart. Sen måste vi ringa strålsäkerhetsmyndigheten. Uppfattat. Ja, vi har hittat en grej som är utslag för radioaktivitet här. Vi vet inte vad det är. Det är någon typ av metalllåda som det inte står något på. Ja. Bra. Ja, hur gick det? Nivåerna var inte så höga så vi behöver inte vara oroliga, men de skickar någon som kan mäta. Det är inte höga strålnivåer. Men en strålkälla är det. Och märkplåten har fallit bort så det kan bli svårt att spåra. Var har ni fått objektet ifrån? Det levererades till oss i morse. Det finns papper på var det kommer ifrån. Har du hittat något? Nej, det finns bara en tillståndshavare som har tillstånd för strålkällor där i närheten av containern hämtades. Men jag försöker kontakta det företaget, får inget svar. Och det verkar som företaget har gått i konkurs. Fabriken nedlagd. Har du kollat i registret? Ja, de har två strålkällor registrerade. Då måste vi åka ut dit. Och begära handräckning av polisen. Jag hade hört talas om att det hade varit något inbrott här. Men inte att det såg ut så här.
Här är något. Ja. Det är den. Den saknar i stålkällan. Då har jag pratat med ett företag som SSM har kontakt med. De kommer strax hit och hämtar den och den som hittades på skrotupplaget. Mm. Och då spärrar vi av allting och säkrar allt. Bra. Tack. De har hittat den andra strålkällan. Okej. Är det något mer vi behöver göra? Nej, nu är det löst.